Det är söndag och klockan har blivit 11. Varmt välkommen att fira gudstjänst. Idag är det fjärde söndagen i påsktiden. Och rubriken är Vägen till livet. För den som har en psalmbok med evangeliebok och vill följa texterna finns de på sidan 1426. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till ungdomsbussen som Karlstad pastorat har här i Karlstad. Det börjar bli bråda tider för den verksamheten. Ungdomsbussen riktar in sig på att vara en trygg plats för ungdomar där de kan avnjuta en fika eller bara komma in och snacka lite med andra på bussen. Den vanliga stationeringen är på Stora torget i Karlstad. Men eftersom den är mobil kan den vara också på andra platser. Varje gång bjuder man på lite kaffe och bullar och sådana saker. Men finns också för samtal. Och man har märkt att behovet ökar just för samtal. Och det är viktigt att det finns den här platsen där någon har tid att lyssna. Bidraget till kollekten idag gör att bussen kan fortsätta rulla. Så det är en viktig gåva som jag hoppas du vill swisha till idag. Låt oss fira gudstjänst. Tack Gud att du vill möta oss där vi är. Att vi får ta emot det du vill ge och gå ut i din tjänst. I Jesu namn. Amen. Då sjunger vi psalm 4. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. I Saltarsalmen för den här dagen står det: Det är gott att sjunga vår Guds lov. Dagen kallas också jubilate.
Att påminnas om att Gud ger läkedom, stöder de svaga, bygger upp och samlar. Det gör Saltarsalmen. Påminner om att Gud är det bästa sällskapet på vägen genom livet. Ja, till och med så är det så att Gud är vägen. Den här dagen kan påminna oss att inte fastna med blicken på det som ligger precis framför fötterna, utan se helheten. Inte bara se leriga spår, utan också vitsippsbackar och annat. Nu är vi tillsammans och Gud är här. Gud är nära som luften vi andas. Gud ser och hjälper. Gud tröstar och förstår. Så låt oss be överlåtelsebönen tillsammans. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda, så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Du evigt strålande morgonsol, ge oss mod och kärlek. Herre, förbarma dig. Du levande väg till livet, ge oss tro och vishet. Kristus, förbarma dig. Profeten Jesajas bok jämför Gud relationer till Israels folk med relationer mellan man och hans hustru. Så här lyder Gud i Jesaja 54, verserna 7-10. Ett kort ögonblick övergav jag dig, men i stor kärlek tar jag dig åter. Jag dolde mitt ansikte för dig i häftig vrede ett ögonblick.
men evigt trofast visar jag dig nu min kärlek, säger din befriare, Herren. Det är som på Noas tid, då jag svor att Noas flod aldrig mer skulle dränka jorden, så svär jag nu att inte mera vredgas och inte mera rasa mot dig. Om än bergen rubbas och höjderna vacklar, ska min trohet mot dig inte rubbas och mitt fredsförbund inte vackla, säger han som älskar dig, Herren. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I avslutningen av Hebreerbrevet beskrivs hur översteprästerna bar in offerdjurens blod i helgedomen medan kropparna brändes utanför lägret. Det blir en parallell till Jesu död. Vi läser från Hebreerbrevet kapitel 13, verserna 12-16. Jesus led utanför stadsporten för att med sitt blod rena folket. Låt oss då gå ut till honom utanför lägret och dela hans smälek. Det här på jorden har vi ingen stad som består, men vi söker den stad som ska komma. Så vill vi genom honom fullständigt frambära lovsång som ett offer till Gud. En frukt från läppar som prisar hans namn. Men glöm inte att göra gott och att dela med er. Sådana offer behagar Gud. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Nu sjunger vi psalm 303. Thank you.
Då får vi öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtad från Johannes evangeliets 16 kapitel, verserna 16 till och med 22. Jesus sa: en kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Då sa några av hans lärjungar till varandra: vad menar han när han säger en kort tid och ni ser mig inte längre? Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Och när han säger jag går till Fadern. De sa: vad menar han med en kort tid? Vi förstår inte vad han säger. Jesus märkte att de ville fråga honom och sa till dem: ni undrade varför jag sa en kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Sannerligen, jag säger er, ni kommer att gråta och klaga, men världen ska glädja sig. Ni kommer att sörja, men er sorg ska förvändas i glädje. När en kvinna ska föda har hon det svårt, för hennes stund har kommit. Men när hon har fött sitt barn minns hon inte längre sina plågor i glädjen över att en människa har fötts till världen. Nu har också ni det svårt, men jag ska se er igen och då ska ni glädjas och ingen ska ta er glädje ifrån er. Så lyder det heliga evangeliet. Det första jag kom att tänka på när jag började fundera över det här temat för den här söndagen var en dikt från Dag Hammarskjölds bok Vägmärken. Ni har kanske hört den. Det står så här: gråt, gråt om du kan. Gråt, men klaga inte. Vägen valde dig och du ska tacka. Det är i år 60 år sedan FNs tidigare generalsekreterare Dag Hammarskjöld dog i en flygkrasch på ett fredsuppdrag i Kongo. Efter hans död så hittades en dagbok som uttrycker en stark religiös dimension av ett liv mitt i världspolitiken. Han är också känd för att ha inrett ett andaktsrum i FNs skrapan. Och boken Vägmärken, den hör till klassikerna i den moderna mystika litteraturen och är väldigt uppskattad av många än idag, mig själv inkluderad. För det finns ett allvar och en melankoli i hans texter som jag hittar styrka i. För livet är ju inte alltid så lätt och enkelt. Vägen är snårig, krokig och med många branta uppförsbackar. Gråt, gråt om du kan, men klaga inte. Vägen valde dig och du ska tacka. Vägen till livet. Det handlar om tid. Om att sorg finns med oss som en ständig närvaro. Men byts ut mot glädjens lyckorus igen och igen. Sorgen och glädjen hand i hand. Allt blir nytt gång på gång. Det har nu gått några veckor i kyrkoåret sedan långfredagens svärta som byts mot söndagens jubel. Och vi är tillbaka i det i vanliga livet och i det som i trons liv mest består av, nämligen vardagarna. Vardagar är flest. Och vardagar är en vägsträcka i trons liv som får sin kraft och sitt ledljus från påskdagens soluppgång. Som näringsrik kraft till våra själars djup och våra spirande rötter. Jublet från påsken har stillat sig,
Och nu behöver vi tänka på frågorna som Jesus tar upp här. Om tiden och om livets mål. För det är inte helt klart hur lång tid Jesus menar. Och under den tiden, vad ska vi då göra med våra liv? Jesus vill hjälpa oss att respektera tiden och ta den på allvar. Han vet vad som väntar. Att det snart är över för hans del och att hans uppdrag på jorden snart är klart. Och även om vi helst inte tänker på det så är det likadant för oss. Vi vet bara lite mindre om när. Och hur skulle vi leva egentligen om vi exakt visste hur lång vår livsväg skulle bli? Hur skulle vi se på våra val, våra livsuppgifter? Vilken väg skulle vi välja då? Ja, Jesus befinner sig vid en vändpunkt nu. Det är snart dags att lämna jordelivet och lärjungarna. Vi når också vändpunkter i våra liv. Säkert många gånger under ett liv. En del är svåra att möta. Men det är viktigt för resten av livet vad vi gör med de där svåra stunderna. Det kan ändra få bygga upp vår bank av lärdom och erfarenhet. Eller så kan de kanske läggas ner i ett slags svart hål och samla bitterhet och missmod och gnaga hål på själen. Det är inte alltid så lätt att välja. Ibland hamnar det fel först men kan med tiden flyttas över från bitterhet till erfarenhet. Och det är bra. Tvärtom är mindre bra. Guds ande får vara vår vägvisare varje dag. Vid varje vägkorsning vi kommer till. Den där friden som inte nås på annat sätt än att vi känner oss helt hemma. När vi får känna oss så där ni vet som ett barn känner när det får komma hem på kvällen och mötas av en vänlig famn. Och det där hoppet. För om det är så att Jesus faktiskt stod och uppstod, då gjorde han det för vår skull. Och han gjorde det för att vi skulle slippa slåss mot döden. För mot döden är vi ändå ganska chanslösa. Men om han nu redan har tagit den där fighten så slipper vi. Och istället får vi hoppet om himlen. Och där är det bara bra. Och han som leder oss dit är värd all ära. Och just oss har han utsett vara värda att dö och leva för. Vår uppgift blir att fortsätta vandra. Vissa dagar är ljusa och vandringen går som en dans. Andra dagar får vi kämpa oss fram i branta uppförsbackar, i piskande kallt spöregn. För så är det för oss alla och det är bra att påminna sig om. Då kan vi nynna med i salmen vi ska sjunga sen, 298. Gud, ditt folk är vandringsfolket och vi kan göra det med glädje. Då kan jag våga stanna upp inför livsvägens osynliga vägmärken. Jag tänker till exempel på dopet. Som kanske är det första vägmärket på väg till himmelens land. Rengörande, livgivande vatten som skapar nytt. Inte bara då en gång, utan som verkar inom oss varje dag, varje morgon. För varje morgon är Guds nåd alldeles ny. Varje morgon vänds ett oskrivet blad fram i livets bok. Varje dag får vi sätta fot framför fot i tro och tillit. Och jag tänker på nattvardens vägmärke. Nattvarden som vi längtar så mycket efter. Likt ett rastplatsmärke när vi är ute och kör. En plats för vila. En oas för återhämtning. Ett tillfälle att i gemenskapen finna ny kraft och inspiration. Tänk vad vi längtar efter det. Att genom bröd och vin väva samman dåtid med nutid med framtid. Gud i oss. Gud omkring oss. Gud bakom oss och Gud framför oss. Som varsamt leder oss mot ett av de viktigaste vägmärkena. Nämligen kärlekens vägmärke. För utan kärlek i våra liv, våra ord och våra handlingar, så blir vi som Paulus säger endast en ekande brons och en klingande symbol. Så som jag har älskat er, så ska ni älska varandra. Det var så Jesus sa. Så som jag har älskat er. Förbehållslöst. Utan att särskilja någon. Utan att exkludera.
För när vi älskar, då syns det att vi är hans lärjungar. Att vi går vägen tillsammans med honom. Han som är vägen till livet, som är vägen, som är livet. Vägen valde dig. Utvalde var och en av oss för kärlekens skull. Kristus som är vägen, sanningen och livet och som har lovat att vara med oss alla dagar vandrar bredvid oss genom allt. Varje dag, varje sekund, i varje andetag. Med de orden så får vi tillsammans bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen. Vi tror på Gud, Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då ska vi få sjunga tillsammans psalm 298. Låt oss be. Gud, till dig kommer vi i bön för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka. Vi ber för Karlstad,
för vår församling och vårt pastorat. Och vi blir stilla i tacksamt minne över dem som genom döden tagits ifrån oss. Vivi Ann-Kristin Andersson avliden i en ålder av 70 år, 11 månader och 25 dagar. Åsa Karin Elisabeth Bergström avliden i en ålder av 86 år, 3 månader och 1 dag. Karin Gunilla Björklund 71 år, 9 månader och 24 dagar. Jan Kenneth Burehammar, 58 år, 2 månader och 15 dagar. Jenny Maria Madeleine Byström, 43 år, 6 månader och 23 dagar. Ellen Kerstin Maria Davidsson, 79 år, 11 månader och 29 dagar. Birgit Ingeborg Hellqvist, 92 år, 9 månader och 6 dagar. Rut Inger Hjärtman, 95 år, 2 månader och 8 dagar. Maj Ingeborg Johansson, 94 år, 10 månader och 22 dagar. Maj-Britt Karlsson, 82 år och 26 dagar. Lars Mattias Nilsson Tanner, 51 år, 8 månader och 16 dagar. Fritz Svante Bertil Reiner, 82 år, 7 månader och 6 dagar. Gerd Tora Eivor Totin, 94 år, 1 månad och 16 dagar. Siv Megan Yvonne Tönnberg, 74 år, 7 månader och 8 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Bevara dem i din kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här i Dalsland och Värmland. Vi ber om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Och vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgågemenskapen. Och tillsammans med dem ber vi idag särskilt för Göteborgs stift och biskop Susanne Rappman och för den skotska episkopala kyrkan, stiftet Glasgow and Galloway med biskop Kevin Pearson. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Ja Gud, vi bär fram vår värld till dig med alla utmaningar som vi står för. Hjälp oss att se var livet och ljuset finns i all förändring som sker i världen. Gud, visa var vägen till livet går. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Idag ber vi särskilt för alla som kämpar för andra.
För de som arbetar med vaccination och med vård. För de som finns i skolans värld. För företag som kämpar för överlevnad. Och vi ber för ungdomsbussen och den verksamheten. För alla barn och unga. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, som kyrka och församling har vi så många möjligheter. Hjälp oss att välja det som är gott, så att vi går på vägen mot livet. Bevara oss för att försöka göra och hinna allt. Vi ber om hjälp att leva det vi tror på. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för det som ligger oss nära var och en just idag. Tack för att du ser, att du vet, att du vill komma med vägledning i våra liv. Vi ber att du hjälper oss att följa Jesus i allt, i tanke, ord och handling. Ge oss förmåga att i livets stora och små vägval gå mot ljuset, glädjen och livet. Inför dig bär vi fram alla som står i svåra vägval och ber om din kraft och din ledning. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som med trygg och fast hand leder oss varje dag i livet och in i evigheten. I Jesu namn. Amen. Vi ber också Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och då sjunger vi psalm 710. Thank you.
Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.